la ciencia. Tjena och välkomna till en helt ny video. Ja, i denna video så vi är på väg upp till Stockholm. Vi är nu och laddar bara för att vi måste ha batteri på bilen, annars drar skiten. Men i alla fall, imorgon så ska vi fira min pappas farmor, för hon fyller 100. Så blir det en lite speciell video så här, liksom. För att jag har inte lagt ett videos på länge, du vet, så här. Ja. Och där står min pappa. Try boys, check. Ja, okej. Okay. Men jag tänker jag vet inte hur mycket minne det är på kameran och sånt här skit. Så att vi ses imorgon när vi är där. När vi är där borta, så yes. Glöm inte att följa mig på Facebook, Instagram menar. Hej då. Thank you.